Nu har vi ju lärt oss att mötas hemifrån med Zoom eller Teams eller vad det nu är. Men om vi ska vara ärliga så har det ju mest handlat om hantering. Eller hur? Avstämningar, rapportering, information. Den där sista biten, känslan av att vi faktiskt har någonting unikt tillsammans. Något som skiljer oss från konkurrenterna. Den är det många som saknar nu. I nästa fas skapar vi möten med fokus på kultur, engagemang, gemensam uppslutning. Och det behöver inte vara så himla svårt. Produktionen måste självklart se bra ut. Känslan i det som vi upplever på skärmen, det blir ju liksom företagets identitet. Agendan, den måste kännas levande, så det blir ingen mer högläsning av PowerPoint, va? Viktigast av allt, det är interaktionen. Att alla som är med känner sig delaktiga, sedda. Om du fixar den checklistan så lovar jag att då kommer mailboxen att fyllas med utropstecken, positiv feedback. Jag hjälper dig gärna med alltihop. Om du behöver studio så tar jag med det. Ljud, ljus, kameror, allt som behövs för att rigga och producera en proffsig livesändning från er hos er. Kanske kan vi göra ett hybridevent med mindre publik på plats om det funkar. Hur som helst, oavsett vad, så behöver du bara fixa bredband och elektricitet så tar jag hand om resten. Och så är jag er programledare och moderator som presenterar de av er som ska tala. Kan hålla intervjuer och aktivera alla de som är med online för delaktigheten. Och sist men inte minst så är jag er föreläsare som kommer och gläntar på dörren till framtiden. Pratar om nya möjligheter. Tekniker, producent, programledare, moderator, föreläsare alltså i ett one-man-band. Jag sa ju att det inte behöver vara så himla svårt. Hör av dig nu så gör vi något riktigt bra tillsammans.